Ja, Filip Lander, du har valt att förlänga kontraktet. Varför har du valt att stanna i Hudik? Nej, men det är en förening som vill någonting och vill framåt. Och det är väl där som lockar mest, att man vill uppåt och framåt. Och det är väl vad jag vill också. Hur ser du tillbaka på förra säsongen då för lagets del? Lagets del, jo, det var väl, vi gjorde väl bra så stor det hela. Men det var väl inte riktigt som det där i slutet. Det vart väl lite, ja, vi hade väl önskat mer såklart inom laget än vad det blev. Vad känner du, vad var det som saknas där i slutskedet i kvalserien? Ja, det är väl svårt att säga exakt vad det var, men det var väl, det tog stopp helt enkelt. Jag vet inte exakt vad det var, men det tog stopp bara. För en egen del då, är du nöjd med din säsong? Nej, det är jag väl inte. Jag hade väl ganska sur säsong med skador och så vidare. Eller ja, jag hade väl skadat hela säsongen i stort sett egentligen. Det är inte förrän nu jag börjar känna mig hel och fräsch igen. En skada jag drog på mig för, ja, lite mer än ett år sedan nu. Så jag hade väl högre förhoppningar egentligen under säsongen, men jag är inte helt nöjd där egentligen. Hur ser du inför den här kommande säsongen då? Hur ser du på truppen och den nya ledarstaben nu? Det ser spännande ut, det tycker jag. Det är kul att det kommer lite nya spelare. Det är många som varit att lämna också. Men jag tror det kan bli bra och fått bra intryck av nya tränarna också. Och slutligen, vilka är dina förväntningar på kommande säsong? Vi ska spela lika länge som vi gjorde förra säsongen, men tror det kommer bli roligare avslutning. Förväntningar på dig själv då, vad är de? Ja, de är ju såklart höga. Jag vill ju göra en bra säsong och bidra till laget med det jag ska göra. Nu har man blivit lite äldre här bland de äldsta i laget. Så att nu får man väl stå för lite rutin och så vidare. Det låter bra. Då tackar vi där och önskar lycka till. Tack så mycket.